Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Har de cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i kvällens tredje lopp. Bäst inleder 3 Celtic. Som tar hand om täten, 5 Kind Spirit, kommer utifrån likaså nummer 8 On Track Banditen. Däremellan nästar 2 Mac Number. 5 Kind Spirit tar hand om täten. Fram via spåren 8 On Track Banditen framme som etta i andra spår. Vi har haft galopp för 10 Chicago Tindra. 2 Mac Number i andra spår. Följ längre ner av nummer 6 Rally Karin. 3 på innan nummer 1 Kipini. 500 meters passering halvvarvet på kilometertiden 1:11. Snabb inledning även i det här loppet som 4 på innerspår, nummer 4 Casper Rock. Fjärde ytter 7 Azariah Ridge. Följd invändigt av 11 They Don't Know. Som på sin utsida har 9 It Happen Again. 5 Kind Spirit. I täten med 8 On Track Banditen snett på yttern. Andra utvändigt 2 Mac Number. Tredje ytter 6 Rally Karin. Ryggledaren för nummer 3 Celtic. Upp för att passera 1000 meter kommer till varvet där på en 15,5. Slutrundan återstår. Längre ner i fältet 7 Azariah Ridge. 4 på innen, 4 Casper Rock. 5 på innen, 11 They Don't Know. 9 It Happen Again finns det bakom. Det är när vi har dem här ute på slutrundan. Nummer 5 Kind Spirit. Där framme i täten, 8 On Track Banditen, finns snett på utsidan. Ryggledaren för nummer 3 Celtic. Fram via spåren längre ner 6 Rallykarina med sig 7 Azariah Ridge. Fram invändigt också nummer 1 Kipini. Men där framme duellerar 5 Kind Spirit, 8 On Track Banditen. Som tredje 3 Celtic. Sedan kommer nu nummer 7 Azariah Ridge via spåren längre ner uppe som fjärde. Men det är nummer 5 Kind Spirit som leder. Har 8 On Track Banditen på utsidan. Mycket snabbt fram. 7 Azariah Ridge. Längre ner också nummer 11 They Don't Know som är framme som fjärde femte. Kommer vid upploppets början. Provar gör 7 Azariah Ridge upp utvändigt om ledaren. Det är 7 Azariah Ridge som kopplar greppet med 100 meter kvar. Nummer 5 Kind Spirit och 11 They Don't Know följer det bakom. Men det är 7 Azariah Ridge. Boström, 2 nummer 5 Kind Spirit och 3 nummer 11 They Don't Know. Ordningsföljden 7, 5 och 11.
Azariah Ridge är uppförd av Bollnäs hästuppfödning AB och ägs av Anders Sandin och Erika Gullix. Anders Sandin tränar, Therese Boström körde till segern, segertiden 15:01.